Då blir det den sista lilla korta delen av genomgången av regeringen som en del i det svenska statsskicket, en del i den grundlagsreglerade demokratin med fokus på demokrati som beslutsprocess. Den här blir då den kortaste delen. Vi ska bara återkoppla till ett begrepp jag har, tror jag att jag har nämnt innan, det blir lite snurrig här, men ministerstyre. Regeringen, eller riksdag eller kommun för den delen, men nu är det fokus på regeringen här, får inte detaljstyra hur de så kallade förvaltningsmyndigheterna, som jag kommer att prata om i kommande delar av den här lektionsserien, den får inte detaljstyra hur de ska agera i ett enskilt ärende. Så att regeringen har ju då makt på det sättet att, som vi pratade om alldeles nyss, utfärda förordningar, föreslå lagstiftning och så vidare. Men de kan bara styra genom att sätta de här ramarna. Det är det sättet de styr på. Sen är det myndigheternas uppgift att förverkliga de här ramarna. Och många av myndigheterna basar regeringen över och liksom styr över. Men det betyder ändå inte att de får lägga sig i myndigheternas vardagliga arbete. Om vi tar en myndigheter sysslar med att fatta beslut på liksom om oss medborgare på något sätt i ganska många situationer. Det kan handla om ett bygglov, en bygglovsansökan som ska beviljas eller inte. Eller, då är vi på kommunal myndighetsnivå. Men om vi tar på riksplanen så tar vi skolinspektionen till exempel. De granskar skolor, det är en myndighet. Och skolinspektionen har då ett regelverk att förhålla sig till som bygger på alla de här överordnade rättsreglerna som grundlag, lag och förordning. Och där är då, får de sina direktiv från regeringen genom förordningar bland annat. Det finns andra sätt som regeringen styr myndigheten också på som vi inte går in på nu. Men det är genom att sätta en ram. Regeringen, ett enskilt statsråd eller regeringen i sin helhet får liksom inte sedan lägga sig i att skolinspektionen har kommit och gjort en granskning på min skola och kommit med kritik. Så får inte regeringen gå in och säga, nej men den där kritiken den struntar vi. Eller nej, nu bortse från det, men tänk mer på det här och den skolan verkar vara dålig. Kritisera den jättemycket. Det är så kallat ministerstyre. Då har man lagt sig i detaljer kring det praktiska förverkligandet utav ramen. Regeringen ska sätta ramen, inte lägga sig i den praktiska förvaltningen sen. Och det här framgår av 12.2. Och det är alltså förbjudet med så kallat ministerstyre i Sverige. Regeringen verkställer riksdagens beslut. Det är egentligen mycket av det jag redan har pratat om. Att riksdagen beslutar om lag. Regeringen tolkar lag. Regeringen ger uppdrag till myndigheter att förverkliga lag, förordning och så vidare. Så regeringen verkställer riksdagens beslut. Till sin hjälp har de förvaltningsmyndigheterna som jag ska prata om alldeles strax. Tack!